Vi har ju sett i analysens huvudsats att för att räkna ut integraler så räcker det att hitta en primitiv funktion. Och om man direkt ser en primitiv funktion, då är det där lätt. Men ibland gör man inte det. Och då finns det ett antal tekniker att ta till. Den första och viktigaste av de teknikerna är variabelsubstitution. Vi ska prata lite om det nu. Om man räknar ut en integral av den här typen så kan man göra så att man byter namn på variablerna här så att man låter g av x vara en ny variabel u. Det är tillåtet att göra. Man kallar g av x för u helt enkelt. Man får bara komma ihåg att allting i den här integralen är avhängigt av x. Så att om man byter namn så att g av x blir u, då måste man också ändra på dx och ändra på gränserna. Och hur gör man det då? Ja, men om g av x är u, då kan vi derivera det med avseende på x. Så får vi att du dx är g prim x. Och på differentialform så betyder det att g prim x dx är lika med du. Gränserna då? Ja, men om x är a, då måste ju u vara g av a. Om x är b, då måste ju u vara g av b. Så här får vi våra nya gränser. Så gör vi den här översättningen i den integralen, det här variabelbytet, så kommer den integralen att kunna skrivas på det sättet. Och har man tur då, så är det här lättare att räkna ut. Några ord om beviset. Det bygger på är att förstås, antagandena här, det här gäller ju inte hur som helst, utan för att den här formen ska fungera så krävs det då förstås att den här funktionen g är deriverbar. Vi kräver också att f ska vara kontinuerlig på värdemängden av g. Men om det är uppfyllt, då vet vi från analysens huvudsats att f har en primitiv funktion. Och om stora f är en sån primitiv funktion, så att stora f prim av u är lika med f av u. Då kommer det som står här, stora f av g av x, det kommer att vara en primitiv funktion till det integranden här. Så det betyder att vi har primitiva funktioner så vi kan räkna ut båda de integralerna. Och gör vi det så ser vi att resultatet blir lika. Det där står i bokens kapitel 5-6. Kan ni kolla på själva. Vi ska se ett exempel på variabelsubstitution. Jag har tagit den här integralen. Integralen från 1 till e av ln x i kvadrat genom x. Och för att använda den här metoden så tar jag och låter ln x vara min nya variabel. Jag kallar den för u. Deriverar den med avseende på x så får jag att derivatan av ln x är 1 genom x. Så 1 genom x dx är samma som du. Gränserna då, 1 och e. Om x är 1, då kommer u att vara ln 1, som är samma sak som 0. Om x är e, då kommer u att vara ln e, som är samma sak som 1. Så nu kan jag skriva om den integralen med hjälp av den här substitutionen. Gränserna blir 0, istället för 1 och e så får jag gränserna 0 och 1. Ln x i kvadrat, det heter nu u i kvadrat eftersom ln x är u. Kvar här är 1 genom x dx, men det har ju bytt namn till du, så det blir så. Så med hjälp av den substitutionen så övergår den integralen i den, som är mycket enklare. Här ser jag direkt en primitiv funktion, nämligen u3 genom 3. Sätter jag in gränserna så får jag svaret en tredjedel. Så den här integralen blir alltså en tredjedel. Nu ska ni få svara på en fråga. Läs först kapitel 5-6.